Okej, ska vi titta på nästa? Grafen visar hur temperaturen T varierar med tiden x. Så vi ser här. Så vi ska svara på frågorna A till F. Är det sant att det är plusgrader före klockan 3? Före klockan 3 är det här. Ditåt. Det var inte plusgrader. Nej, jag svarar. Det är minusgrader. B. Minusgrader mellan klockan 7 och 11. Klockan 7 och 11. Ja. B. I see. Plusgrader efter klockan 11. Ja, det ser ut så. Ja. D. Ligger grafen ovanför x-axeln då x är lika med större än 11? Ja, är svaret också. Okej. Okay. Där. Om vi följer den. D. Eller E nu då. För vilka x gäller det att temperaturer är större än 0. Så vi kan titta här. Så från x är större än 3. En mindre än 7. Och sen x är större än 11. Inte 7. Okay. Sen f. För vi läser ekvationen t är mindre än 0. Så det måste vara x är mindre än 3, som vi ser här. Mindre än 0 betyder att temperaturen är mindre än 0, så det är ju mindre än 3. Eller x är mellan 7 och 11. Så, här också. Den här också är minusgrader.